Vinsten i ett företag minskade ett år med 25% till 66 miljoner kronor. Hur stor var vinsten året innan? Så vi ska tänka på att förändringsfaktor, det bästa vi kan tänka är att förändringsfaktor. Jag hittar inte. Var är den? Där. Aha. Är lika med nytt värde dividera med gammalt värde. Eller som vi har gjort hittills, vi har nytt värde är lika med förändringsfaktor multiplicera med gammalt värde. Okej, då vet vi att vi har 66 miljoner. Vad är det? Det är nytt värde. Det står till. Okej. Så har vi 66 miljoner. Och vi har förändringsfaktor som är 1 subtraherar med 0,25. Då är det 0,75 är vår förändringsfaktor. Så om vi skulle använda den här ekvationen som vi har här, eller formel till och med, då kan vi säga att vi har förändringsfaktor 0,75 multiplicera med gammalt värde, det vet vi inte, så skriver vi x för den och nytt värde har vi 66 miljoner kronor då. Så om vi skulle dividera båda led med 0,75, då får vi x är lika med 66 multiplicera med, dividera med 0,75. Då har vi 88 miljoner kronor. Så svaret är ju, hur stor var vinsten året innan? Det är 88 miljoner kronor.